varm och trött rusar jag till bussen för att sen ta tunnelbanan in mot Slussen. Jag har stämt möte där inne i stan, klockan 8 prick på Stureplan. Det tar tid att bli riktigt färdig, för jag vill att min fasad ska vara värdig. Jag hade tänkt glida ut som en svan, klockan 8 prick på Stureplan. Där gick en buss, det var min sista chans, och här kan jag ju inte stå. Mitt slit och gick gav inte någon avans, och klockan bara snurra på. Jag som nyss var så morsk och kaxig, får väl ta mitt sista öre till en taxi. Jag har sen möte där inne i stan, klockan 8 prick på Stureplan. Ännu sker det under, jag har framfasten, det hängde på sekunder. Trots all förtret finns jag ändå i stan, klockan 8 prick på Stureplan. Tiden går, klockan slog nyss 9, vi två som skulle gått någonstans på bio. Han kanske glömt att det var den här dagen, klockan 8 prick på Stureplan. Det känns som alla runt om det verkar i varenda tåg. Jag ska klä mig i säck och aska, och den långa vägen hem får jag nu traska. Min sista peng fick en taxi i stan.